God morgon mina vänner. Förbereder ni er för den stora festen i Bilköping imorgon? Alla pratar om munkarna och pizza ni ska göra. Vad är det som är fel, Carrie? Åh nej! Blandar Kristoffer pizzadegen, men du har ingen som blandar smeten till munkarna. Det är verkligen synd. Om du bara kunde få tag på en annan cementblandare som Kristoffer. Det är en kanonidé, Kristoffer. Vi kallar på superlastbilen för att få hjälp. Vi behöver din hjälp, Carl. Som du vet är det en stor fest för invånarna i Bilköping imorgon. Och Carrie och Carlo ska fixa pizza och munkar. Kristoffer ska blanda pizzadegen, men någon måste blanda smeten till munkarna. Kan du hjälpa till? Häftigt! En cementblandare! Precis som Kristoffer! Kanon, superlastbilen! Du är redo att rädda dagen! Nu kör vi! Titta allihopa! Superlastbilen här för att hjälpa er! Pizzadeg har bara några få ingredienser. Men titta så många påsar mjöl vi behöver! Vi häller i mjölet i Kristoffers trumma. Nu måste vi blanda det med vatten. Frank är här för att hjälpa oss med det. Nu är det dags att blanda smeten till munkarna, superlastbilen. Här är mixen till munkarna. Och här kommer Frank med vatten. Hej då, Frank. Tack för din hjälp. Precis så, superlastbilen. Trumman måste fortsätta snurra för att bearbeta degen. Kristoffer, trumman måste fortsätta snurra. Ge inte upp. Pizzadegen måste blandas lite till. Åh nej, vad ska vi göra, superlastbilen? Kristoffer börjar bli trött. Dansa, Kristoffer. Musiken håller dig vaken och se till att degen fortfarande blandas. Okej, Kristoffer. Du kan sluta nu. Kan du vara snäll och hälla ut pizzadegen på plåtarna? Snyggt jobbat! Nu är det dags att göra munkar! Vi måste forma smeten till munkarna snabbt. Det kommer att ta för lång tid för Carrie att forma varje munk för hand. Har du några idéer, superlastbilen? Oh,
Dags att dekorera munkarna. Åh, är du rädd att om du stannar medan Carol dekorerar dem så kommer du att äta upp dem på en gång? Då är det bäst att vänta till senare då. Tack för hjälpen, superlastbilen. Vi ses på festen imorgon. Hej då allihopa! Hej småbilarna! Det är verkligen snöigt i Bilköping idag. Jag tror att det är en snöstorm på ingång. Åh, jag förstår. Är ni på väg till jultomtens hus för att besöka honom? Oroa er inte. Det är inte långt kvar innan ni når toppen. Wow, det här är spännande. Jag undrar vad tomten kommer... Kära någon, tomten är inte hemma. Jag antar att du har rätt, lille Ben. Vi måste köra tillbaka ner för backen. Kära någon, småbilarna. Jag tror inte det är säkert för er att köra ner för backen själva. Det här är inte bra. Titta, där är Hector. Tack och lov att du är här. Vi behöver skjuta upp en nödsignal till superlastbilen. Kan du hjälpa till? Tack, Hector. Jösses, Carl! Är du galen? Du kan inte ploga snö i det här vädret. Småbilarna behöver din hjälp. De sitter fast på kullen nära jultomtens hus och kan inte ta sig ner. Okej, nu sätter vi igång. Mot grottan! Vilken förvandling gör att du kan hjälpa småbilen ur snöstormen så snabbt som möjligt? Det är en kanonbra idé, Carl. Behöver vi något mer, superlastbilen? Kanonbra idé, superlastbilen. Vi behöver något att bära småbilarna med. Okej, superlastbilen. Är du klar så vi kan rädda småbilarna? Nu åker vi upp på den där backen och räddar småbilarna. Oroa er inte, småbilarna. Superlastbilen är här för att rädda er ur stormen. Men först behöver ni köra upp på slätet så att superlastbilen kan ta med er ner för backen. Så
Snyggt jobbat, småbilarna. Okej, superlastbilen. Det är dags att prova de här skidorna. Oroa er inte, småbilarna. Superlastbilen är en jättebra skidåkare. Men se upp för de där träden. Det var nära ögat. Okej, superlastbilen. Det är en massa snö på väg in. Kan du ta dig igenom? Wow! Håll i er ordentligt, småbilarna. Vi är nästan framme. Okej, småbilarna. Blunda. Det kommer att spruta en massa snö när vi stannar. Wow, superlastbilen. Det där var helt galet. Bra gjort, småbilarna. Ni var väldigt modiga. Speciellt du, lille Francis. Nästa gång ni ska besöka jultomten kanske ni ska vänta tills snöstormen är över. Vi ses nästa gång allihopa. Och se till att ha det lugnt i snön. Hej Sam! Wow, du har verkligen mycket snö att ploga idag. Titta på alla de där bilarna. De väntar på att du ska få bort snön så att de kan köra upp för gatan. Där är Lilly och Amber. Hej Lilly! Hej Amber! Visst är det otroligt att vi fått så mycket snö? Det är verkligen vinter. Åh nej Sam! Är du där under? Bry dig inte om det Sam. Du kunde hänt vem som helst av oss. Åh nej, Amber. Det är en nödsituation utanför staden där ett fordon behöver dig. Mm-hmm. Hur ska du lösa det? Du kommer ju inte längre på grund av all snö. Du har rätt, Lilly. Sam behöver hjälp. Vi ska nog ta och ropa på superlastbilen. Wow, du är i din grotta, redo att förvandla dig. Vet du vilket fordon du ska förvandla dig till? Åh, en supersnöplog, såklart.
Oroa dig inte, Sam. Du gör ett kanonbra jobb. Superlastbilen kan ploga undan en massa snö snabbt. Och du är jättebra på att få andra jobb gjorda. Som att ploga den här trottoaren. Superlastbilen är alldeles för stor för att ploga rent här. Men du har precis rätt storlek. Fantastiskt, Sam! Jättebra lagarbete allihopa! Ni har nästan plogat klart hela gatan! Nu är det dags att leka! Ska du åka hem nu, superlastbilen? Okej. Okay. Tack för att du räddade dagen. Hörrni, vem var det som kastade? Hej då allihopa. Vi ses nästa gång. Hej Susie. Vilka härliga blommor du plockar. Titta, där är Matt. Han fiskar. Hej Matt! Åh nej! Det här är fruktansvärt! Susie har ramlat ner i floden! Matt, Susie ramlade ner i floden. Vad ska vi göra? Bra idé, Matt. Vi kallar på superlastbilen. Han vet vad som behövs göras. Susie behöver din hjälp, superlastbilen. Hon har ramlat ner i floden. Vilken sorts fordon ska du förvandla dig till idag, Carl? Jag kan knappt tro det. Jag har förvandlat det till en häftig ubåt. Snabbt, mot floden. Susie! Titta! Där ute på vattnet! Det är superlastbilen!
Superlastbilen puttar ner allt sand i floden för att få loss dina hjul, Susie. Han tar bort allt sjögräs. Han gjorde det! Ta tag i det här repet, Susie. Hurra! Superlastbilen räddade dagen! Och Susie! Här är dina blommor, Susie. Jag tror att läxan man kan lära sig här är att ha det försiktigt nära vattnet. Tack så mycket, Superlastbilen. Vi ses nästa gång! Hej Dan! Hej Ethan! Det där är en stor byggnad som ni ska riva. På era platser. Färdiga. Svinga! Det där orsakade ju inte ens en buckla, Dan. Ska vi försöka igen? Åh, stackars dig, Dan. Det tjänar ingenting till. Den här byggnaden är alldeles för stor. Du har rätt, Ethan. Det här är ett jobb för superlastbilen. Dan behöver riva en byggnad, Carl. Men han är alldeles för liten. Kan du hjälpa till? Vad ska du förvandla dig till, Carl? Wow! Det där är en gigantisk rivningskran, superlastbilen. Nu ska vi riva den där byggnaden. Förstår du nu varför de behöver hjälp, superlastbilen? Ta det försiktigt allihopa. Wow! Thank you.
Nu behöver superlastbilen din hjälp, Dan. Den där muren måste också rivas och du har precis rätt storlek för jobbet. Så där, det borde göra susen. Där ser du, alla är vi bra på något. Vi får jobbet gjort genom att arbeta tillsammans. Det här var en lyckad dag. Tack så mycket, superlastbilen. Hej då allihopa. Vi ses nästa gång. Brr, det är kallt ute. Eller hur, Bobby? Jag vet inte om det är säkert att vara ute på vattnet i det här vädret. Åh nej, Bobby. Det är en massa is på floden. Och det där är isberg. Det ser väldigt tajt ut. Tror du att du kommer att komma förbi? Akta dig! Åh nej, Bobby. Är du skadad? Är du okej, Bobby? Vänta lite, Bobby. Där är Sam. Sam, Bobby behöver hjälp. Han har fastnat mellan två isberg. Kan du kalla på superlastbilen? Du Carl, Bobby har råkat ut för en olycka. Han sitter fast i isen. Kan du hjälpa honom? Vilken sorts fordon ska du förvandla dig till, Carl? Wow, du är en isbrytare, superlastbilen. Nu åker vi. Håll ut, Bobby. Här kommer superlastbilen. Han kör så snabbt och bryter upp all is till små bitar. Här är en boxelina, Bobby. Ta tag i den. Sam, kan du hämta Tom? Vi behöver få honom att ta med Bobby till sin verkstad.
Här är Tom, Bobby. Han kommer att ta hand om dig nu. Wow, superlastbilen. Du är fantastisk. Jag antar att det är dags att åka, superlastbilen. Tack för att du räddade Bobby och för att du bröt upp isen på floden. Nu är den säker för andra båtar. Hej då allihopa. Vi ses nästa gång. Det är nästan jul i Bilköping. Om bara 5 minuter är det dags för jultomten att börja dela ut julklappar till invånare i hela världen. Susie, vad är det som har hänt? Du verkar ha så bråttom. Hade inte tomten tillräckligt med tid för att slå in alla julklapparna? Men det är ju nästan midnatt. Vad ska vi göra? Självklart, kalla på superlastbilen. Han har alltid en lösning. Carl, någon i Bilköping behöver dig. Det är Susie. Julklapparna är inte klara att delas ut. Och jultomten behöver hjälp med att slå in alla innan han delar ut dem. Kan du hjälpa till? Vad ska du förvandla dig till idag, Carl? Susie, ingen panik. Superlastbilen är... på väg. Du har rätt, Susie. Det är inte mycket tid kvar. Hur ska vi klara det här, superlastbilen? Superlastbilen, du stannade tiden. Du är fantastisk. Okej, Susie. Vi har ingen tid att förlora. Kör upp på superlastbilen. Han ska köra dig till Nordpolen på nolltid. Ah, där är ni, mina vänner. Det måste vara julklapparna som ska slås in. Superlastbilen, använd maskinen för att slå in julklapparna när Susie räcker dig paketen.
Bra gjort hörni, ni klarade det. Susie har rätt, superlastbilen. Det är bäst att vi åker hem och lägger oss snabbt. Annars kan ju inte jultomten dela ut alla julklappar som ni har hjälpt honom att slå in. Tack så mycket för att ni räddade julen, superlastbilen. Och god jul! Och god jul till er allihopa!